Race 2 då för Radical på Scandinavian Raceway. Där Stefan försökte utmana Filip Svensson upp i ledningen. Bra start där igen. Han gjorde ju det föregående race, men det räckte inte riktigt till att gå om Filip Svensson i det här racet. Ingången första svängen så blev det problem där för Kristoffer Törnqvist som inte för att köra in i baken på den som är framförvarande tvingas att åka ut långt ut i gräset. Och så får vi ut en safety car. Är det den här situationen som Micke Dreyer åker på någonting för en unfair driving? Nej, där är ju inga problem alls. Det finns ju ingenting i närheten. Ja, det är något vi inte ser i alla fall, men en 5 sekunders tidstillägg på Micke Dreyer. Startar med 69 där som sen då avslutar med att bli in på 10:e platsen. Och sen fick vi då, tog oss en bra tid och börja med att åka safety car. Men vi fick i alla fall 2 varv. Ordentlig fighting där på slutet mellan Filip Svensson och Stefan Petrovic upp i toppen. Och så försökte ju då Bergman allt vad han kunde. Var så nära upp och kunna smita upp på första platsen, så kommer han lite långt ut, får bromsa väldigt sent och tvingas ner, backa ner. Och backa ner så pass långt så att i sista sväng innan målflaggan öppnar han upp lite grann på insidan och kan både Wik och Wallén smita upp och Bergman får nöja sig med 5:e platsen. Ja, snyggt gjort av båda Magnus W och ser den där chansen och tar den. Så att de blir 3-4 i racet istället. Filip Svensson, Stefan Petrovic och Magnus Wik, David, de topp 3 i Radical.